Ja, jag ska dela någonting idag som jag brinner för verkligen. Och jag har också läst några böcker som har inspirerat mig någonting så alldeles kopiöst. Det är så fantastiskt att läsa. Jag bland annat läste en bok som skriven av en man som heter Jack Deere. Han var i många år professor, teolog på Dallas teologiska seminarium. Men sen så berättar han i den här boken den process som han gick igenom. Han skriver här, det är hans vittnesbörd och hans process, hur han så att säga blev fri ifrån ett teologiskt system där han var fången, så att han liksom kunde inte fullt ut tro på det Bibeln sa, åtminstone inte att det kunde gälla för idag. Och det här är hans berättelse, och så i slutet så skriver han såna helt underbara saker. Och jag ska börja bara med ett citat från Jack Deere här innan jag ska läsa ett stycke ur Apostlagärningarna. Men han säger så här, efter då han har varit med om den här upplevelsen, att Apostlagärningarna är den bästa källa vi har för att demonstrera vad ett normalt församlingsliv förväntas se ut som när den helige ande är närvarande och verkar i församlingen. Där finner vi en församling som har passion för Gud, som är villig att lida ända in i martyrdöden. Och där är en församling som är full av under och mirakler. Varför skulle vi tro att Gud vill att församlingen ska vara annorlunda idag? Så att när han sa såna här saker, då kunde han inte vara kvar på det här teologiska seminariet som han tidigare hade varit professor på. Och jag ska strax komma till det. Jag tänkte försöka hinna med två vittnesbörd här idag. Det är två professorer. En som kommer från liberalteologin och då den här Jack Deere som kommer från någonting som kallas för cessationism. Men är det så att du inte vet vad det där betyder nu, så oroa dig inte. Vi kommer att förklara det så småningom. Men nu vill jag läsa för tillsammans med er ifrån Apostlagärningarna i tredje kapitlet och från åttonde versen där. Och när vi kommer in här nu, alltså scenen är den här. Här har vi Johannes, Petrus. De har precis bett för en man som har suttit där vid den här sköna porten i flera år. Han var känd i Jerusalem helt uppenbart som den lame mannen vid Salomos pelargångar. Petrus och Johannes har bett för honom i Jesu namn. Och just nu när vi kommer in så håller han på och hoppar och dansar och lovar Gud. Och liksom allt folket står där med häpnar och undrar, vad är detta för kraft? Vad är det som har hänt? Och det ger i sin tur tillfälle för Petrus att, när folket har samlats, att börja predika. Halleluja. Ett bra sätt att jobba på, tycker jag. Men i alla fall, där läser vi då i åttonde versen. Han hoppade upp, stod upprätt och började gå och följde med dem in i templet. Han gick och hoppade och prisade Gud. Och allt folket såg honom gå omkring och prisa Gud. Och så ska vi gå fram till det fjärde kapitlet. Och jag tror att det är åttonde versen där. För att när det händer såna här saker så är det inte alla som blir glada. Konstigt nog kan man tycka. Ja, men en plågad människa som har varit sjuk i så många år, helt plötsligt så blir han frisk. Liksom alla borde ju bli glada, eller hur? Det är ju det normala. Men så fanns det några som kallades för sadduceer. Och i deras teologi så låg det till så här, att det kan inte hända några under. Det kan överhuvudtaget inte ske någonting övernaturligt. Och det finns ingen uppståndelse. Det finns alltså ingenting övernaturligt.
Och det är klart, det måste ju störa dem alldeles oerhört när det helt plötsligt det händer övernaturliga saker. Och det så är det. Så att en del blir förskräckligt arga och andra blir enormt glada när Gud börjar verka. De förde fram apostlarna och började förhöra dem. Alltså här har vi då de här religiösa ledarna som inte alls var glada. Genom vilken kraft eller i vilket namn har ni gjort detta? Då fylldes Petrus av den heliga ande och svarade dem: ni folkets rådsherrare och äldste, eftersom vi idag förhörs med anledning av en välgärning mot en sjuk man. Rättegång för att man har gjort en välgärning mot en sjuk man. Och tillfrågas hur han har blivit botad. Så ska ni alla och hela Israels folks veta att den här mannen står frisk framför er i kraft av Jesu Kristi Nazareens namn. Honom korsfäste ni, men Gud har uppväckt honom från de döda. Jesus är stenen som ni byggnadsarbetare kastat bort, men som blev en hörnsten. Hos ingen annan finns frälsningen. Inte heller finns det under himlen något annat namn som givits åt människor genom vilket vi blir frälsta. När de såg hur frimodiga Petrus och Johannes var och märkte att de var olärda män ur folket blev de förvånade. Men så kände de igen dem och kom ihåg att de hade varit tillsammans med Jesus. Och när de såg mannen som hade blivit botad stå där tillsammans med dem så blev de svarslösa. De befallde dem att lämna rådsalen och överlade med varandra. De sa: vad ska vi göra med de här människorna? Att ett märkligt tecken har skett genom dem, det står klart för alla som bor i Jerusalem. Och det kan vi inte förneka. Men för att detta inte ska spridas vidare bland folket, så låt oss varna dem för att i fortsättningen tala till någon människa i det namnet. De kallade in dem och förbjöd dem att överhuvudtaget tala eller undervisa i namnet Jesus. Men Petrus och Johannes svarade dem: döm själva om det är rätt inför Gud att lyda er och inte Gud. Vi för vår del kan inte tiga med vad vi har sett och hört. Då hotade de än en gång och lät dem sedan gå, eftersom de för folkets skull inte kunde finna något lämpligt sätt att straffa dem. Till alla prisade Gud för det som hade hänt. Mannen som hade blivit botad genom detta tecken var nämligen över 40 år. Sedan de hade blivit frigivna gick de till sina egna, berättade allt vad översteprästerna och de äldste hade sagt till dem. Och när de hörde det ropade de endräktigt till Gud och bad: Herre, du som har skapat himmel och jord och hav och allt som är i dem, du har sagt genom den heliga ande som talade genom vår fader David, din tjänare. Varför upprörs hedningarna och tänker folken ut meningslösa planer? Jordens konungar träder upp och förstarna gaddar sig samman mot Herren och hans morde. Ja, de gaddar sig verkligen samman i denna stad mot din helige tjänare Jesus som du har smort. Herodes och Pontius Pilatus tillsammans med hedningarna och Israels stammar för att utföra vad du i din makt och genom ditt beslut hade förutbestämt. Och nu, Herre, se hur de hotar oss och hjälp dina tjänare att frimodigt predika ditt ord genom att du räcker ut din hand för att bota och låta tecken under ske genom din helige tjänare Jesu namn. När de så slutade att bedja skakades platsen där de var samlade och de uppfylldes alla av den helige ande. Det hade precis hänt 2 kapitel tidigare på pingstdagen att de blev alla uppfyllda av den helige ande. Men här står det igen, de blev alla uppfyllda av den helige ande. Så det är någonting som vi behöver vara med om hela tiden, att fylla på, att bli uppfylld av den helige ande. Och så står det så här
Och de predikade frimodigt Guds ord. Och skaran av dem som trodde var ett hjärta och en själ. Och ingen enda kallade något av den egna för sitt. De hade allting gemensamt. Med stor kraft frambar apostlarna vittnesbördet om Herren Jesu uppståndelse. Och stor nåd var över alla. Halleluja. Så att nu har vi fått en liten inblick i den första församlingen, hur det gick till där. Och vad vi också ser när vi läser det här, det är ju det att man verkligen vakade över detta när man ber och ropar till Gud. Och man märker att här är det några som försöker att inskränka eller hindra att evangeliet ska få så att säga gå ut till människorna. De ställer sig i vägen, de här religiösa makterna försöker att hindra lärjungarna att evangelisera. Då samlar sig församlingen och så ropar man till Gud. Se hur de hotar oss. Och hjälp dina tjänare att de frimodigt kan predika ditt ord. Hela församlingen visste att det här är liksom det viktigaste för oss. Att vi får nå ut med ordet till människorna. Men det var inte bara det, utan de säger också så här. Och genom att du räcker ut din hand för att bota och låta tecken och under ske genom din helige tjänare Jesu namn. Alltså de här två sakerna, det märker vi när vi läser om den första församlingen. De gick tillsammans. Man predikade ordet och man botade de sjuka. Och jag måste säga, när man hör om sjukdom och ser människor som plågar sjukdom och så vidare, så känner man verkligen den där hungern i sitt hjärta efter att Gud, vi vill verkligen se detta ske mycket mer frekvent ibland oss nu igen. Och jag har funderat över det här. Vad är det för hinder då? Om det nu står så här att det skedde i apostlagärningarna, och det står i min bibel att Jesus Kristus, han är densamma igår, idag och all evighet. Det måste finnas något hinder. Det sitter uppenbarligen inte hos Gud, som en del tror, en del som har väldigt dålig teologi. De menar att det här har upphört, att det så att säga inte förekommer längre. Men det finns ingenting i Bibeln som stöder en sådan uppfattning. Och det ska du få höra snart i vittnesbördet som den här Jack Deere har. Hur han så att säga blev befriad ifrån den teologi som begränsar Gud till att verka med så att säga kraftgärningar, med under och tecken, att det bara gällde under en kort period och sedan tog det slut. Vi tror att den kraften som fanns då, den finns fortfarande. Den har liksom inte försvunnit någonstans, utan den finns och den finns tillgänglig. Och vi hör de här fantastiska vittnesbörden om vad Gud gör på den ena platsen efter den andra. Och vi hör vittnesbörden om människor som blir helade. Och så känner vi Jesus, jag vill verkligen vara med. Jag vill vara med och röja vägen. Och jag bara känner att det är som ett rop i mitt hjärta, Jesus, jag vill verkligen vara med och få se det här ske också i Sverige idag på ett helt nytt sätt. Och faktum är att det börjar att ske någonting i det här landet. Den här sommaren så måste jag säga, det som har skett är ett klimatbyte. Det är någonting nytt som börjar att hända. Jag har hört rapporter från den ena platsen efter den andra hur människor i skaror har blivit helade. Halleluja! Och det finns väl ingenting, det är som vi såg, hela stan blir glad när en lam man reser sig upp ur rullstolen. Och det är väl fantastiskt när en människa blir frälst, är naturligtvis det allra största undret. Men när en människa också blir helad, eller en människa blir befriad ifrån demoner och makter som plågar och binder och så att säga sargar och trasar sönder människor. När människor blir fria, vilken glädje det blir. Vilken enorm glädje det blir när man ser vad Gud gör. Eller hur?
Så att det vill vi ha mycket av. Men här var det saduséerna, de trodde inte på några under, de trodde inte på änglar, inte på andar, inte på de dödas uppståndelse. De trodde inte på någonting. Och faktum är att det finns många, vad ska jag säga, idag som kallar sig kristna, men som inte tror heller på det här sättet, precis som saduséerna. De tror inte på någonting övernaturligt. Och jag tittade på, jag vet inte hur jag kom in där, men jag gick in på Uppsala universitet på teologiska fakulteten. Jag tänkte att jag måste titta lite grann, vad är det de som nu blir präster och pastorer i det här landet, de har ju naturligtvis ett väldigt stort inflytande över kyrkorna, över församlingarna. Det som predikas från predikstolen, det formar ju väldigt många människor i det här landet, eller hur? Så att de som kommer ut färdigutbildade ifrån de här fakulteterna och från de här olika högskolorna, de är ju så att säga preparerade för att sedan ge vidare det som de då har intagit på de här platserna. För att på samma sätt som tron kommer av predikan, när den kommer, alltså tron kommer i predikan när den kommer i kraft av Kristi ord, så är det också att otron kommer av predikan när den kommer i kraft av liberal teologi. För att det är precis det som sker, det som vi kallar för liberal teologi. Ja, det handlar helt enkelt om att man närmar sig Bibeln, alltså Bibeln, Guds ord, som är en bok som handlar om hur Gud liksom, genom historien griper in, hur han så att säga gör under med Israels folk, hur han utför sina gärningar, hur det beskrivs här och i Nya testamentet och så vidare. Men liberalteologerna, de säger att det finns inga sådana här under. Man utgår alltså från en naturalistisk filosofi som innebär att ingenting, det finns inga under, det finns ingenting av det här övernaturliga, utan, och det är själva utgångspunkten. Så när man kommer till då exempelvis den teologiska fakulteten i Uppsala, då är det här programmet då. Vi ska ha då Gamla testamentets exegetik. Nu ska prästerna och pastorerna utbildas här för att de sedan ska kunna undervisa sina församlingar. Då, alltså exegetik, det handlar om bibelvetenskap eller hur man förklarar och tolkar Bibeln. Då har man alltså de klassiska historiskt kritiska metoderna som samsas idag med mer moderna metoder hämtade från litteraturvetenskap, historia och sociologi. Texternas teologi och ideologi kan analyseras från många olika infallsvinklar, bland annat ur feministiskt eller ett care-perspektiv. Texternas tolkningshistoria har på senare tid hamnat allt mer i fokus. Så det var Gamla testamentets exegetik. Och Nya testamentets exegetik är en massa konstiga ord. Det kommer ännu fler här. Traditionella, filologiska och historievetenskapliga metoder och infallsvinklar såsom textkritik, källkritik, formkritik, traditionskritik, redaktionskritik, arkeologi och tidshistoria har idag kompletterats med en rad nya. Som exempel kan nämnas textlingvistisk diskursanalys, narrativkritik, psykologiska och sociologiska modeller, verkningshistoria, receptionskritik, ideologikritik av olika slag samt exempelvis feministisk kritik och postkolonial kritik samt dekonstruktion. Ja, låter väl härligt.
Och vad jobbigt att läsa Bibeln på det sättet. Jag tänker, om fiskaren Petrus skulle komma dit upp till teologiska fakulteten och möta allt sammans det här. Fiskaren Petrus, han som vi läste om här, han som var med och helade den här mannen som var lam. Om han skulle komma dit upp, så han skulle bara skaka på huvudet. Han skulle säga, nej, det här är inte min Jesus. Det är inte den helige ande. Och så skulle han gå ut igen och bota de sjuka. Människor blir inte frälsta och fyllda av den helige ande och botade genom att närma sig Bibeln på det här sättet som det här handlar om. Och varför tar jag upp det här nu? Jo, därför att vad är det som så att säga har påverkat hela mentaliteten och kristenheten överlag i det här landet? Vad är det som har lagt ett lock på liksom för att Guds härlighet och därför att hans närvaro och hans under ska vara verksamma ibland oss? Jo, det är naturligtvis så att det här som jag läst om här, även om inte vi har någon så stor kontakt med den här akademiska världen, så ska vi veta att det här påverkar någonting så alldeles oerhört i kyrkor runt omkring i detta avlånga land. Genom alla dessa predikanter och bibellärare som går ut så att säga med det här i bagaget som de får på de här ställena. Och det var faktiskt en amerikansk författare, Jenkins heter han. Han har skrivit en bok som heter The Next Christendom. Och det var väldigt bra för att han tog upp det här och liksom visade på det totalt irrelevanta med de här seminarieutbildningarna. Så han säger så här: föreställ dig en lysande afrikansk elev som går på ett europeiskt seminarium. Här lär han sig tyska, franska, grekiska, latin, hebreiska och förutom engelska kyrkohistoria, systematisk teologi, homiletik, exegetik och pastoralia. Han läser alla de stora europeiska bibelkritikerna som Rudolf Bultmann med flera. Och så återvänder han hem till sin hemby i Afrika. Där välkomnas han med glädje av sin släkt och sina vänner. Men plötsligt så faller hans syster ner allvarligt sjuk. Och med sin västerländska utbildning vet han att hennes sjukdom kräver vetenskaplig medicin. Men alla närvarande vet med samma säkerhet att flickan besväras av anden från hennes döda faster. Eftersom denna fina student har så mycket teologisk utbildning menar familjen att det är självklart upp till honom att bota henne. Och debatten mellan den studerande och hans familj rasar till folket ropar: hjälp din syster, hon är besatt! Och han ropar tillbaka: ja, men Bultmann har ju avmytologiserat demonbesättelse. Och familjen är inte imponerad. Alltså, vad handlar det om? Här har han då lärt sig på det här seminariet att det finns inga demoner. Det finns inga änglar, det finns ingenting övernaturligt. Och så kommer han och så ska han säga gå in i sin tjänst då som präst eller vad det nu är för någonting. Han kommer hem och så möter han verkligheten, men det är helt irrelevant det han har lärt sig på det här seminariet. Det är en massa huvudkunskap, men det är inte det vi behöver. Se på de här fiskarna, man tittade på dem och såg att de var så frimodiga, Petrus och Johannes, och så ser man, ja, men de är olärda män i folket. Vanliga människor. Ibland så imponeras vi så väldigt liksom utav det här akademiska och får en slags nästan komplex inför all denna lärdom. Men om vår lärdom och bildning och visdom
inte för oss in i en djupare och större tro och tillförsikt till Gud, då är det ju någonting helt annat än den kristendom som vi har i den här boken. För det här handlar om en enda sak, att tro på mig, säger Jesus. Och när jag har läst det här så kom det i veckan här, och det var lite intressant, för det var en kvinna som precis hon dog för 3 år sedan, så att det här skedde för kanske ett par decennier sedan. Men hon var alltså en lärare på ett av de här främsta, eller både i Marburg och i Braunschweig i Tyskland, på de här teologiska universiteten. Och hon var i sin tur, när hon en gång var student, så hade hon denna Rudolf Bultmann som en av sina lärare, som alltså var en av företrädarna då för den här liberala teologin där man inte tror på några under. Och hon förde denna teologi vidare till sina elever. Men så en dag så hände någonting. Och det var så nämligen att hon hade många elever. Och nu visade sig att bland de här eleverna som hon hade det här året, så var det 10 stycken ungdomar som var på nyttfödda kristna. Och de bestämde sig för att de ska be för Eta Linneman. De ska be för henne att hon får uppleva Jesus. Hon som håller på och lär ut all den här teologin och liksom sprider all denna otro, att vi ska inte tro på det där som står i Bibeln. Nu ska vi be för henne att hon får möta Jesus. Och de börjar be för henne. Och jag ska bara citera lite grann här ur den här artikeln här i Hemmets Vän. Teologen som vände om. Här är hon. Och vad som händer, det är det att de här bestämde sig att be för henne, och plötsligt så började hända saker. Hennes inre skakas om, och vid en förfrågan om hon ville följa med till en kristen konferens gav hon slutligen med sig. Hon hade aldrig varit på en sådan. Och under konferensen upplevde hon att något började hända inombords. Hon imponerades av ungdomarnas glädje, hänförelse och böneengagemang. Hon förvånades över deras bibelkunskap. Dessutom trodde de på under, något Linneman hade ihärdigt förnekat. Och att de sedan fick bönesvar skakade om henne rakt in i själen. När sedan inbjudan gick ut hade professorns otro bytts i tro. Hon lyfte sin hand mot himlen och välkomnade Jesus i sitt hjärta. Hon var frälst. Halleluja. Den här teologiprofessorn blev frälst. Och vad hände? Från det ögonblicket som hon blev en kristen så såg hon klart att den historiskt kritiska teologin var ett enda falsarium. Hon såg hela sin forskning som skräp. Och du ska veta, det var inte lite. Hon hade skrivit många böcker. Hon hade gjort en doktorsavhandling då hon hade fått det absolut högsta betyget. Och hon hade haft ett enormt inflytande i den teologiska världen, speciellt i Tyskland. Så att när hon blir frälst och börjar säga att allt det här som hon har hållit på med, det är ett falsarium, det är skräp. Jag har mött Jesus, jag vet
att det finns under. Jag vet att det finns en Gud som kan gripa in i historien, att han kan göra under. Det skakar om liksom i hela den här världen bland liberalteologer, och de ser liksom sitt teologiska system håller på och liksom kommer i skakning. Och hon säger så här. Hon insåg att hennes arbete hade förlett studenter till att tvivla på Bibeln som Guds ande inspirerade uppenbarelse. Därför kom hon att bokstavligen kasta sina böcker, sin avhandling och sina artiklar i sophinken. Och hon uppmanade studenter och akademiker att göra samma sak om de fortfarande hade några av hennes alster i sina studiebibliotek. Hon fick möta, ifrån de andra teologerna, fick hon möta en hätsk och nästan besinningslös kritik, och till och med inom lärda kyrkan, inom lärda kretsar inom frikyrkan. De vände sig mot henne för att hon höll på att pulverisera själva grundvalen för den liberala teologin. Varför talar jag om det här? Det kan upplevas kanske som någonting som inte angår oss så mycket. Men jag tror att det i allra högsta grad angår oss. Därför att när vi tänker på Sverige, vi tänker på vårt land. Vi tänker inte bara på församlingen Agape. Och vi tänker inte bara på oss här, utan har vi lite hjärta i kroppen. Så tänker vi på hela vårt land, och vi tänker på vårt folk, och vi känner också för kristenheten. Vi är en del av en kristenhet i det här landet som vi vill lyfta upp inför Gud. Gud, kom tillbaka, möt ditt folk och låt det som på olika sätt ligger hindrande i vägen, som blockerar i otro och cementerar otron i det här landet, som så att säga binder Guds händer, bildligt talat nu då. Men Herre, kom på nytt igen och plantera tro i våra hjärtan, i det här landet, i församlingarna runt omkring i det här landet, så att vi kan få vara med och se. Ja, när det gäller den här professorn som jag nämnde här tidigare, Jack Deere, han hade en annan teologisk bakgrund, som jag sa. Det kallas för cessationism. Och jag vill bara lite kort nämna om det här, för att det här är någonting som kanske är ännu mer vanligt då när vi kommer till frikyrkosammanhangen, att man har det här synsättet. Att man liksom tror visst på att det har skett under. Det gör man. Men de upphörde i samband med att Bibeln blev sammanställd. Och jag har en bibel här. En gedigen tegelsten med kommentarer. Den är på engelska. Det är New King James Version. Den här studiebibeln, den är utgiven av en man som heter John MacArthur. Och han är en mycket, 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 mycket känd författare och teolog i USA inom baptisttraditionen, skulle jag kunna säga. Men det finns väldigt mycket bra i den här studiebibeln. Men så finns det väldigt mycket dåligt också. Och bland annat just det. Här ska du få höra någonting. Hur han förklarar exempelvis när vi kommer in på nådegåvor och överhuvudtaget övernaturliga under och tecken. Sånt som skedde i den första församlingen och som beskrivs av Paulus. Som Paulus säger, att vara ivriga att få de andliga gåvorna. Är vi det? Är vi ivriga? Den här John MacArthur, han skriver då i en av kommentarerna här till första Korintierbrevet 12. Mirakler
helanden, tungomål och uttydning av tungomål var temporära tecken eller manifestationsgåvor som var begränsade till apostlarnas tid och har därför upphört. Deras uppgift var att autentisera apostlarna och deras budskap som det sanna Guds ord tills det skrivna Guds ord var komplett och blev själv autentifierande. Alltså, med andra ord, här har du alltså en annan teologi. Den förnekar inte det övernaturliga, den accepterar det som står här, det är sant, det har skett, men det sker inte mer. Tråkigt att läsa om det och sen veta att det här kan inte hända någon mer gång. Det måste vara en väldigt tråkig teologi, tycker jag. Men, och så säger jag så här, att tungotalet har upphört är också uppenbart genom dess frånvaro, genom kyrkans hela historia sedan det första århundradet. Det har bara förekommit sporadiskt och då endast i tvivelaktiga grupper. Hallå, känner ni som en tvivelaktig grupp här? Ja, så säger han också, kristna har idag inte helbrägdagörelsens gåva. Även om Gud säkert fortfarande hör och besvarar de trogna bönerna från sina barn. Men denna gåva var en temporär manifestationsgåva endast för den tiden. Här har man alltså cementerat otron. Det kan inte hända, för det var bara för då. Och faktum är att den här teologin, den har fått en enorm utbredning. Och det här teologiska seminariet, Dallas teologiska seminarium, det är ett väldigt stort och välkänt seminarium i USA, och vi kunde räkna upp många, många, många fler som har just den här så att säga uppfattningen om det här med det som skedde i Bibelns tid, det kan inte ske igen. Och på det här seminariet så fanns då Jack Deere. Och han hade liksom insupit den här läran och teologin. Han var helt liksom inkörd på det. Så att exempelvis vid något tillfälle berättade han, det kom en av mina studenter och sa att jag tror Gud har talat till mig om det här. Och då är plötsligt så blir han alldeles så här, Gud talar till dig liksom. Han kände som att det var nästan ett hot mot Bibelns kanon liksom. Kan Gud tala utanför skriften? Så att det var liksom det sättet som han reagerade på när man talade om att Gud kan faktiskt tala idag. Och du ska få höra här om den här mannen. Han, och jag tycker när jag läser om de här vittnesbörden så blir jag så tacksam till Gud. Därför att jag tänker att Gud ser. För att jag tror inte att de liksom, att det finns fast någon ondska. Jag tänker på Eta Linneman, hon som liksom körde på i sin liberalteologi. Jag tror inte det fanns någon ondska i hennes hjärta på det sättet att hon ville göra någonting ont. Hon visste helt enkelt, hon hade inte ljus, hon hade inte uppenbarelse. Hon visste inte att det finns, att himlen är öppen. Att vi faktiskt kan få uppleva Jesus. Att vi faktiskt kan få uppleva det som det talas om i den här Bibeln. Hon visste inte det förrän det var några i hennes klass som så att säga börjar be för henne. Och tar henne med till en konferens där hon med egna ögon får se att det här visste jag inte om. Det här har jag aldrig sett. Det här. Så att vi ska be för de människorna som sitter fast på det här sättet i de här olika teologiska fängelserna och be att den heliga ande ska få öppna för dem så att de får komma ut. Men i alla fall, den här professor Jack Deere då, han säger så här när han innan då han är med om det här gudsmötet som sker på också ett väldigt speciellt sätt, så säger han att min verkliga passion var att undervisa och predika Guds ord. Jag trodde
att det viktigaste i livet var att studera Guds ord. Jag trodde att alla de viktigaste behoven i livet kunde bli mötta genom att studera Bibeln. Och det vore ju gott om vi kunde få Guds folk till att bli bibelläsare och studera Bibeln. Men här är det så här då att men om inte problemen kunde bli mötta på det sättet så hade jag problem. Vi hade omfattnat ett teologiskt system som inte lämnade mycket utrymme för Gud att hjälpa oss på något annat sätt. Den Gud som jag trodde på och undervisade om var inte lika involverad i våra liv som han hade varit för de troende i Nya testamentet. Vid den tiden bekymrade mig inte så mycket, för jag trodde att han ville ha det så. Jag trodde han hade gjort den förändringen. Jag trodde visserligen att Gud svarade på böner, men bara vissa sorters böner. Till exempel visste jag att Gud inte längre gav ut andens mirakulösa gåvor. Det fanns inget behov för dem. Vi hade den kompletta Bibeln nu. Det var alltså hans inställning. Och jag var säker på att Gud inte längre talade till oss utom genom sitt skrivna ord. Och jag var dessutom en av de få människor som hade en exceptionellt god teologi. Jag var, som du förstår, inte den sorts kristna som sökte efter något mer. Jag hade anammat ett teologiskt system som gav mig en ursäkt för att inte ha en passion för Gud. Ett system som rättfärdigade ljumhet i mina känslor för Gud och hans barn. Jag älskade att säga att jag levde av Guds ord, inte av mina känslor. Jag hade betrikat så många gånger på det temat att jag hade kommit att betrakta känslor och Guds ord som fiender till varandra. Det tog mig lång tid att lära att kunskap i Bibeln är inte detsamma som att känna Gud. Kunskap i Bibeln är inte detsamma som att känna Gud. Att älska Bibeln är inte samma sak som att älska Gud. Att studera Bibeln är inte samma sak som att höra Gud. Fariseerna kände sin bibel, de älskade den, de studerade den, men de varken kände, älskade eller hörde Gud. Ett mekaniskt läsande av bibeln eller en bön som är som en ritual för oss inte in i Guds närvaro. Men så händer någonting med den här mannen. Och det var någonting så helt oväntat. De ska ha konferens där i församlingen där han var pastor. Och de skulle ha en talare. Och han hade en sån här favoritförfattare. Han hette John White. Det var en engelsk, han var både psykiatriker och predikant och författare. Och vi ringer honom så kan han komma och ha en möteserie här. Ja, ledarna är med på det. Och han ringer det här samtalet till John White. Och så frågar han John White, vad skulle du vilja ha för ämne när du kommer? Har du något som speciellt ligger på ditt hjärta? Ja, säger han, jag skulle vilja tala om Guds rike och liksom tala om... Och så börjar han säga att han ville tala om en av punkterna då, han ville tala om helbrägdagörelse. Och den här Jack Deere, han nästan spottar ut ordet helbrägdagörelse. Det var liksom, vadå liksom, tror du på sånt, sa han. Ja, det tror jag, sa han. Och jag har sett många under som har skett i min tjänst. Och det här liksom skakar om för den här John Deere här. När han hör, han tänkte, ja men liksom den här John Deere, fram till för ett ögonblick sen så hade jag varit säker på att Dr. White var en man med sunt omdöme, en biblisk person, en intelligent person, och nu skulle han tala om helbrägdagörelse. Det var liksom katastrof. Ska han tala om helbrägdagörelse?
och han kommer liksom i hela hans teologi kommer i gungning på det här sättet. Och så småningom så händer det saker, och jag ska inte gå in på alla detaljer här, men det leder fram till det att denne John Deere, han får ett sånt fantastiskt möte med Gud, där han får uppleva att den Gud som var verksam i den första församlingen och gjorde tecken och under och utförde sina gärningar, som var närvarande, han är densamme idag. Och John Deere idag, han står i ett mycket framgångsrikt arbete där han får se många under och tecken i sin tjänst. Så Gud förde honom ut ur ett teologiskt system som liksom förslavade honom. Det var som tankebyggnader som blockerade och som hindrade honom att komma ut i den här fullheten, i den andens fullhet som Gud har för oss idag. Och varför talar jag om de här? Jo, därför att här på slutet så vill jag så småningom bara komma fram till det, att Gud har så oändligt mycket i beredskap för dig och mig också. Här fick Eta Linneman komma ut ur sin liberal teologi och möta Jesus och fick upp ögonen och se att det fanns någonting mer, någonting ytterligare och någonting helt annat. Hon fick bli frälst helt enkelt. Här fick John Deere, som hade undervisat som professor i många år på ett teologiskt seminarium, möta Jesus. Och så får han se att det finns, halleluja, enorma resurser till vårt förfogande om vi bara liksom öppnar våra hjärtan i tro. Vad var det som hade skett? Det här med att den här teologin, han säger så, den här John Deere, jag tycker att det är väldigt intressant, att man liksom bestämmer sig för en teologi som säger att det här med under och tecken har upphört. Det beror ju helt enkelt på, det är ju ett sätt att förklara varför det inte händer, eller hur? Man sänker liksom nivån, man sänker standarden och anpassar den efter en slags verklighet som man lever i, och så kan man liksom känna sig nöjd och inte, och känna sig bättre till mods helt enkelt, att vi behöver inte pressa fram för att få någonting ytterligare. Men jag vill inte hitta saker som gör mig komfortabel med det som är. Jag vill inte ha sådana förklaringar. Och jag vill inte sänka standarden, utan jag vill vara med och bryta igenom. För är det så att Gud har någonting mer för mig och någonting mer för oss och någonting mer för Guds folk i det här landet, så vill jag vara med och bryta igenom på det området. Och finns det blockeringar, att det finns så att säga otrosfästen och annat som så att säga står emot, finns det inom mig eller utanför någon annanstans, så be att den heliga ande ska få peka på saker och ting och bryta ner fästen, så att vi på det sättet kan vara med och så att säga, det står ju så här att vi har fått stridsvapen som är så mäktiga att de kan bryta ner fästen. Halleluja. Så att kunskapen om Kristus ska kunna spridas. Halleluja. Inte en liten liksom Jesus som man kan stoppa ner i fickan, utan en Jesus som är stor och mäktig och som kan göra under idag. Tror du på det? Det vill Gud göra. Så är det så att vi har hamnat någonstans i någon sån här, i något sånt här litet tankesystem som vi har för oss själva eller om vi har gemensamt med andra, vad vet jag, så vill Gud så att säga få oss
att komma ut ur det. Och det vill han göra. Är vi ärliga och uppriktiga och söker honom med ett ärligt och uppriktigt hjärta, så kommer han att komma med den uppenbarelse i våra hjärtan som gör att både vi själva blir fria och kan gå in i det som Gud bereder, och vi kan vara med och lösa ut andra. Och det vill Gud göra i det här landet idag. Jag är så viss om det. Och jag har känt så här. Jag ska börja samla för att se kanske ett par gånger i september. Ha en midweek worship, eller vad vi kallar det. Halv sju. Några onsdagskvällar. Vad det nu blir, om det blir här eller någon annanstans. Men och verkligen komma tillsammans med de som är hungriga och söker Gud, och vi vill komma vidare, vi vill gå in i det som Gud håller på att öppna upp nu. Det är spännande tider, det är mycket som händer, och jag vill vara med, jag vill vara med, jag vill vara med på tåget. Jag vill inte stå kvar på stationen, jag vill vara med. Jag vill vara med i det Gud gör. Därför att det är någonting nytt som händer. Och det är därför också den här hungern växer och den här kallelsen blir starkare. Och jag tror att det är många som känner det här, att vi hungrar efter mer av dig, Gud. Vi vill inte längre, så att säga, bortförklara vår kraftlöshet. Vi vill inte hålla på och bortförklara det. Vi vill göra som lärjungarna. De hade bett för en pojke. Och de lyckades inte att befria honom. Och så kommer han till Jesus, och Jesus gör honom fri. Men efteråt så går de till Jesus och så frågar de: Jesus, varför kunde inte vi befria honom? Och det var ärlighet och uppriktighet. De frågar Jesus: vi måste få veta, varför kunde vi inte? Vad var det som gjorde att inte vi kunde hjälpa honom? Och så får de veta det. Ni bara har tro som ett senapskorn. Det handlar om att tro. Att all otro bara ska få röjas undan. All otro bara får fly. Och så får vi tro och förtröstan. Kasta oss på Jesus. Ibland är det som att vi har tro som ett berg, men det kan inte flytta ett senapskorn. Det blir så volymiöst och det ser så stort ut. Men halleluja, det behövs bara den där tron. Halleluja, att han som gjorde under, han har inte slutat att göra det. Han fortsätter, han utför sitt verk. Han vill frälsa människor, han vill befria människor. Han vill befria sitt folk. Och det är kanske där det får börja. Han vill befria sitt folk så att vi på nytt får den här frimodigheten som man bad om där i Apostlagärningarna 4. Ge dina tjänare frimodighet så att de kan predika ditt ord. Frimodighet, vi är inte rädda för någonting. Vi är inte rädda för varken det ena eller det andra. Därför att, halleluja, vi vet vem som är på vår sida. Eller på vems sida vi är, kanske jag ska säga. Halleluja, halleluja, halleluja. Jag tror på spännande tider. Och jag blev så uppmuntrad av att läsa om det här, vad Gud kan göra. Och vilken kärlek och omsorg han har om människor som uppriktigt verkligen söker honom. Halleluja, halleluja. Bara till slut här. Som hjorten trängtar efter vattenbäckar, så trängtar min själ efter dig, och Gud. Min själ törstar efter Gud, den levande guden. När får jag komma, träda fram inför ditt ansikte? Halleluja. Gud har mycket beredskap. Han har välsignat oss med all den himmelska världens andliga välsignelse. Så låt oss inte begränsa genom vår otro, utan be Jesus, ge mig en stor tro i mitt hjärta, ge mig en stor förväntan till dig. Och jag vill gå ut, jag vill ta risker, jag vill göra saker, jag vill be för människor, kanske be för någon ute på stan eller be för någon
och ta risken. Det kan ju vara så att de inte blir friska. Men jag vill ta risken. Men det kan ju bli så att de blir friska. Halleluja. Och vara med och så att säga, för att om vi börjar och sätta oss i rörelse och börjar be för människor, så kommer det att hända mer frekvent att människor blir friska, eller hur? Tror du inte det? Än om vi aldrig ber för någon. Några måste ju bli friska, eller hur? Och vad som händer då, det är ju det att tron växer till i våra hjärtan. Att det är någonting som så att säga, det är som en sån här spiral. Tron växer. Vi ser för varje gång så, yes, tack Jesus att du älskar oss så mycket. Att du är så god, att du är så kärleksfull, att du ser till människor som lider och har det svårt. Halleluja. Och så vilket fantastiskt tillfälle att få vittna när människor precis har fått uppleva ett vidrörande på det sättet. Tack Jesus att vi ska få vara med, Herre, om ett genombrott, Herre. Att sådana tankebyggnader och filosofier och teologier och annat som står emot dig som ett bålverk, Herre. Tack att det ska få skaka, Gud. Tack att det ska få skaka i sina grundvalar, Jesus. Och tack att människor som sitter fast i de här systemen, halleluja, de ska få bli befriade. De ska få komma ut i den frihet som är i Jesus Kristus och se vem du verkligen är, Herre. Tack, Herre, att du ser också till ditt folk i det här landet, Jesus. Så många som sitter fast, Herre. Och vi tänker på oss själva också, Herre. Vi vill komma vidare tillsammans med dig, Jesus. Tack att vi ska få gå in, Herre, i en ny tid och se, halleluja, se dina under på ett mer frekvent sätt, Herre. Se hur du griper in och att detta blir någonting som är naturligt för oss. Därför att du är ju underens Gud.